It's Pink Ruby, bitches. Hej allesammans och välkomna tillbaka till en ny video. Idag så ska vi prata om hur jag blev av med min oskuld. Och det kan ju variera väldigt mycket från person till person. Men för mig så var det inte speciellt glamoröst eller romantiskt som det gick till. Men först så vill jag bara passa på att tacka alla som har prenumererat på min kanal. Det gör mig verkligen superglad. Och ja, just nu är jag bara uppe i cirka 60 prenumeranter. Och där kan man tänka att det är inte speciellt svårt att få ihop. För det är bara att be vänner och nära och kära och bekanta att prenumerera. Så att man kommer upp i den siffran ganska snabbt. Men i mitt fall så är det inte så. För jag har helt ärligt talat inte bett någon som helst som jag känner att prenumerera på min kanal. För att jag vill att vem det än må vara, oavsett om det är vänner eller familj, att de ska prenumerera på min kanal. För att de ärligt talat tycker om mitt innehåll och vill följa mig för det jag gör. Och jag har faktiskt ärligt talat inte berättat för speciellt många att jag håller på med YouTube. De och min familj vet om att jag gör det. Så om de väljer att prenumerera på min kanal, det är helt och hållet upp till dem. Men jag har inte varit på och tjatat på folk överhuvudtaget. Så därför blir det att jag känner extra tacksamhet. För att det finns så jäkla många som håller på med YouTube idag och många som är väldigt stora. Så jag känner mig riktigt tacksam och väldigt glad över att ni har valt att följa mig. Och jag är en sån här som vill involvera mina följare så mycket som möjligt. Så att från och med nu så tänkte jag att ni kan slänga ner en kommentar i kommentarsfältet. För jag tänkte börja med dagens videohälsning. Och det kan vara en videohälsning som du känner att du själv vill ha. Det kan vara en videohälsning som du vill att jag ska göra till någon annan, någon närstående, hälsa grattis på någons födelsedag, vad som helst. Eller komma med videoönskningar etc. Så lämna bara en kommentar i kommentarsfältet om vilken videohälsning som du just nu vill ha. Så kommer jag välja någon i varje video som jag kommer göra detta till. Och just nu när vi inte är så många på min kanal ännu så är ju chansen ganska stor att just din videohälsning blir av. Och jag har väldigt många planer och idéer i framtiden som involverar er, mina följare. Men det kommer som sagt att komma i framtiden när vi är några fler. För vissa av de sakerna krävs att vi är ett par på kanalen för att de ska kunna genomföras helt enkelt. Så är du ny på kanalen så hoppas jag att du vill prenumerera. För att jag kommer som sagt involvera mina följare troligtvis mer än vad någon annan gör. Jag kommer ta in prenumeranter till att medverka på min kanal i mina videos. Jag kommer fortsätta göra de här videohälsningarna som jag nämnde nyss. Flera av er som prenumererar på min kanal och som vill. Och när det kommer så kommer jag säga det i videon. Då kommer jag lägga ut en förfrågan om någon vill medverka i en video där vi gör en challenge. Eller diverse idéer som jag kommer på. Så kommer jag välja någon. Och detta kommer jag nog göra relativt ofta. Men en kort videohälsning kommer jag fortsätta göra i varje video hädanefter. Om det nu är någon som ber om en sådan. Det får vi se. Men jag hoppas på det. Så gilla, dela, prenumerera. Så kommer det här bli en skitrolig kanal. Och det kommer kännas som en stor familj allihopa. Men nu kör vi igång med min lilla storytime. Och då var det ju så här att jag, min syster, min tjejkompis och killen som jag dejtade då och killen som min tjejkompis dejtade då. Vi var hemma hos oss och vi var ensamma hemma. Vi sitter i köket och pratar och från ingenstans så kom vi in och började prata om sex och det faktum att jag inte hade blivit av med oskulden än. Så tjejkompisen började då hetsa mig att jag skulle ha sex med den killen som jag träffade där då. Och jag var inte riktigt villig till att göra det. Men så började de andra också pressa på. Min syster och även den andra killen som min tjejkompis dejtade då. Killen som jag var med, han var ju svinblyg. Han bara satt ju där och sa ingenting. Och de började gå på honom. Ja, men vill du inte? Vill du inte? Han skitblygt. Ja, men jo. Och de tjatade och tjatade och tjatade. Så det var ju rent jävla grupptryck. Så dum som jag var så gav jag med mig till slut och bara. Okej, låt oss få det här överstöka tänkte jag. Så är du världen sen. Och jag var då 14 år gammal, en väldigt grupptryckskänslig ålder. Och grejen är att de lyckades övertala oss till att göra det där i och med att tjejkompisen och killen som hon då dejtade sa då, om ni gör det först så går vi in i rummet och gör det efter er sen. Låter skitkonstigt men det är sånt som tonåringar kan säga till varandra för att peppa varandra. Slash pusha varandra till att göra diverse saker. Sagt och gjort, vi går in i vårat sovrum. Jag och min syster delade ju då rum. Och vi visste ju att de satt där ute i köket så vi tar alltså en riktigt stor, gammal, tung jävla byrå och skjuter den framför dörren. För att vi visste att de skulle självklart bli jävligt nyfikna och försöka kika in. Och jag har alltid varit förbannat jävla oblyg av mig. Så jag var okej, kastar om alla kläder och står det spris på rångarna näck och bara jaha, ska vi ta och göra det här då så vi får det avstökat någon gång. Han var ju dock lite blygare men han tog sig sina kläder och bad mig att lägga mig på soffan. Så jag lägger mig då på soffan. Så här, med benen så här.
och förbereder mig då att han ska lägga sig mellan mina ben och sära på mina ben. Men nej då, han ber mig att sträcka ut benen och ligga med benen ihop så här. Varpå jag tänker, åh hur fan ska detta gå till, har du tänkt? Och jag säger ju det till honom till och med, att ja men hur har du tänkt att detta ska funka då? När jag ligger med benen ihop, du kommer ju inte få in den då. Jo då, men det går, säger han. Och lägger sig på mig och bakar, alltså föreställ dig att jag ligger kvar här. Då gör han så här. Han ställer sig med ena benet så här och andra benet upp så här på soffan. Och jag bara till slut, alltså ärligt talat, vad fan håller du på med? Jag känner förbannad till slut. Jag bara, flytta på dig och lägg ner och låt mig sköta jobbet istället. Så han lägger sig ner och jag sätter mig då på honom och rider av honom rent ut sagt. Till att börja så förväntar man sig att men det skulle göra lite ont första gången och kanske blöda lite. Men nej. Hello. Så det var ingen större fara med den saken. Stackars pojke. Men skitsamma, mitt i alltihopa. Jag sitter spritsprångande nät och sitter där skubbe på honom. Soffan står ju då längs med väggen. Så jag är liksom är vänd rakt emot dörren. Och hör och ser dörrjävlar slå upp rakt emot byrån. Och de trycker på för full jävla kraft för att de vill ju verkligen kika in och titta på det hela. Nyfikna jävlar som de var. Så då ser man ju då, plopp, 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 tre jävla huvuden sticka in. Så ja, jag förlorade min oskuld framför publik, inkluderat min syster. Lite pinigt tyckte jag det var, men mest var jag ju bara förbannad. Att gå ut för i helvete så vill vi få göra färdigt det här innan någon gång, så det blir överstökat. Och det var ju då båda svårans första gång, så det var inte speciellt långvarigt om man säger så. Och inte fantastiskt någon jävla stans. Och jag bara tänkte för mig själv liksom att vad fan, är det här som folk gör sånt jävla liv och då var det inget speciellt med det här liksom. Så det var inte direkt så att jag kände behov av att, fy fan vad det här var nice, det här måste jag göra om igen. Nej, jag kände gott och väl att jag kunde klara mig utan ett tag till. Så det var det kan man väl säga. Och jag har ju då en 15-årig dotter, hon blir 16 nu i augusti. Hon är fortfarande oskuld, tack och lov. Och ja, det vet jag för vi har en jävligt bra relation och berättar mesta för varandra. Hon har också hört den här historien, jag har berättat den för henne också. Vi har en väldigt öppen relation. Och jag har en sån här förälder att jag tänker att jag kan ju inte bara sitta och säga, ja men lär av mina misstag. Gör inte ditten och datten, jag har gjort de misstagen själv. Men för att min dotter ska kunna lära sig av mina misstag så måste hon veta vilka misstag jag har gjort. Så jag har ju varit öppen och ärlig och berättat om det mesta som har hänt i mitt liv för henne. Och faktiskt liksom berättat om mina erfarenheter. För att hon ska fatta saker och ting ordentligt. Och faktiskt lära sig av det. Så min förlorade oskulden historia var ju inte romantisk eller gullig eller någonting någonstans. Det var bara jävligt awkward rent ut sagt. Och är det yngre som tittar på den här videon så säger jag precis samma sak till er som jag säger till min dotter. Som ingen vuxen överhuvudtaget var ärlig och sa till mig. När jag var tonåring. Jag har ju alltid någorlunda haft en väldigt öppen och ärlig relation med min mor också. Och pratat om det mesta inklusive sex och sådana saker. Men detta var ändå ingenting som hon sa till mig. Och det faktum är att mina erfarenheter och mitt ärliga svar. Sex blir inte bra förrän man är typ minst 20 år uppåt. För att när man förlorar oskulden. Då har du troligtvis sex med en kille som inte vet vad han pysslar med. Samma sak om du är en kille och har sex med tjej första gången. Så är hon troligtvis precis lika oerfaren som du. Du har ingen aning om vad fan du pysslar med. Hon har ingen aning om vad fan hon pysslar med. Så det kommer inte vara fantastiskt eller skönt någonstans. Och i den åldern så är man så jävla blyger. De flesta i alla fall. Så att de inte vågar tala om att, eller vet heller för den delen. För det är ingenting man har tagit reda på än. Vad man tycker om och inte tycker om rent sexuellt. Så att nej, jag tyckte nog fan inte sex vart bra överhuvudtaget fast man vart typ 20 uppåt. Innan så gjorde man det bara för att det skulle göras. Och då kan man lika gärna låta bli. Och speciellt när det kommer till killar som ska gnugga bär. De har suttit och tittat på den ena pierrullen efter den andra och tror att det är så det ska gå till. Nej, newsflash, vi tjejer tycker inte om när man gnuggar som en jävla galning tills man blir röd som ett jävla trafikljus där nere. Nej, aj, det gör ont. Och samma sak, det krävs oftast lite förspel. Så att man faktiskt blir lite upphetsad innan man börjar ha sex. Och inte gör som man gjorde i yngre dagar, bara pang på rödbetan. Då blir det inte skönt någon jävla stans. Så jag bara säger det, ha inte för bråttom. Ni kan lika gärna vänta, för det är inget speciellt, inget skönt eller någonting överhuvudtaget i början. Och speciellt inte när man är liksom från 14 upp till 17-18 års ålder. Det finns säkerligen några som har hittat några riktigt jävla lyckoträffar. Hittat pojkvänner, flickvänner som man är riktigt jävla kompatibel med i sängkammaren. Men de oddsen är inte speciellt stora, I'm sorry.
Om allting jag har suttit och diskuterat med min dotter om så har ju hon den här jävla kravlistan på karlar alltså. Hon är fruktansvärt kräsen. Jag tror att jag kan räkna nästan på en hand hur många pojkar hon har haft. Trots att man borde vara i ett jävla pojkgarden som en annan var i den åldern. Inte för att jag säger att jag låg runt eller sådana saker. Absolut inte. Jag har haft två one night stands i hela mitt liv. Jag bara säger det. Men det tar vi en annan story time. Och de två gångerna är också ganska underhållande historier. Och det finns en anledning till att det bara blev de två. Och ingen mer känd. Men det var allt för den här videon. Tack så fan för att ni tittade den här gången. Så ses vi i nästa. Glöm inte gilla, dela, prenumerera och kommentera. Hej då! Pink Ruby, bitches.